Veckans Sparpodd gästas av Ola från Kvalitetsaktiepodden. Och det blir investeringsstrategier för fulla muggar i detta samtal. Vi reder givetvis ut vad är egentligen en kvalitetsaktie och hur hittar man dessa? Och massa annat. Håll nu till godo, för nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkommen till Sparpodden, ny vecka. Och denna gång säger jag hjärtligt välkommen till Ola Brageborn. Välkommen hit. Tack, kul att vara här. Många kan kanske känna igen rösten ifrån Kvalitetsaktiepodden. Ja, jättekul att ha det här. Dock inte så många ansikter tror jag. Men, men rösten är ju en del som känner jag säkert. Ja. Mm. Ja, ni lägger ju inte upp den eh, på, på YouTube och sådär, men om man nu lyssnar på Sparpodden och vill se dig så kan man ju lyssna på YouTube och eh, se ja. vem du är i verkligheten. Ja, precis, precis så är det. <laughs> men eh, du, Ola, jättestort tack för att du tar dig tiden att komma hit till Sparpodden. Mm. Vi ska prata om massa investeringar, strategi, aktier. Eh, och så vidare. Men, men ska, vi, ska vi börja någonstans liksom, så här, i bakgrund? Vem, mm. vem är Ola? När snubblade du över aktier? Jag är ju össköt, det får man ju säga. Vi Född, kom, vi ja. man också. <laughs> Född i Östergötland och eh, läste civilingenjör i industriell ekonomi i Linköping, Östergötland, och bor fortfarande i Östergötland eh, söder om Linköping, då, ja. med min familj, eh, fru, barn och en hund och kanske en Volvo. Eh, ja, snart två faktiskt. <laughs> så där, ja. <laughs> så, så ja, ganska så standard. Ja. Och, och är det här första gången du är utanför Österland ja. eller? Nej, det är det inte. Nej. Det är det inte. Vi har faktiskt haft lägenhet i Stockholm också ja, okay. ja. ett antal år när jag var uppe och jobbade väldigt mycket här, men jag jag trivs bra i Linköping faktiskt. Ja. Eh, Ja, eh, som sagt, civilingenjör i industriell ekonomi läste det tillsammans med Klas. eh, samma klass med Claes. Claes är också en del av Kvalitetsarkipodden. Det. det var ju vid millennieskiftet ungefär. Och, och där någonstans inser ni att ja, men 20 år senare då ska vi starta en podd? Nej, men vi blev ganska fort ja. eh, väldigt bra kompisar. Ja. Eh, sen läste vi inriktning mot eh, energisystem så Både Klas och jag började jobba som mer energiingenjörer, mer på den tekniska sidan. Ja. Men fanns det inslag av ekonomi i ja, det finns I allt. Ja. I industriekonomi är ju en civilingenjörsutbildning med väldigt mycket fokus på, på ekonomi. Då. Både makro och, och företagsekonomi. och så där. Men vi, vi landade i energibranschen på olika håll, både Klas och jag. Jag på det lokala energibolaget i Linköping, då, Tekniska verken som energiingenjör, och Claes eh, körde konsult och så där. Ja. Ehm, ja, ganska fort insåg jag då att, då att det var liksom egentligen aktier jag ville hålla på med. Ehm. Ja, men, men, och Hur liksom kom du i kontakt med det första gången? Ja, det var väl egentligen ner. bubblan. skulle ja. jag säga. 1999 gick på universitetet, då eh, 20 års åldern. och gjorde väl det som väldigt många tyvärr måste få gå igenom <laughs> Eldprovet. ett eldprov, det vill säga testa, eh, se det som lotteri ja. mer, eh, dras med i en hype, ja. eh, Vilket det var då. Då var det ju extremt eh, höga priser på många IT-bolag. Eh, så att, jag hade väl 10 000 undansparat då, som student, tror jag och fick väl upp det till 110 tror jag innan det vände då, 2000. Ja. Fick loss en tv kommer jag ihåg och en resa för mig och min flickvän då till New York. Det kostade vet. inte mer än... Ja, du vet, på den tiden kostade, jag tror vi reste 15 000 tur och retur med hotell och allt i New York. Ja. Och så tv för 10 000. Men sen var det ner på noll igen typ då. Ja. Ett år senare. Det, det var ju <laughs> de här eh, Inf, Information Highway. Nej, jag fermentade väl långt till ja, ja, Information Highway var ju framtidsfabriken då. Icon Media Lab och. De här. Eh, det var väldigt lätt. Man kände att oj, är det så här lätt? Men det var det ju inte. Nej. Så att det var mitt liksom första egentligen prov ja. på... Men då är ju frågan, vad hände efter? För Nu vet vi att du är aktieintresserad, men eh, liksom dog det ut ett tag? eller kände du Tre år ah, okay. oh. Tre år var jag helt borta efter det, skulle jag säga. 2000 någonstans där. Eh, efter kraschen där så slutade jag helt matcher. Eh, hade aldrig varit riktigt intresserad innan heller. egentligen. Var aldrig med i börsgruppen på universitetet och så där. Nej. Men eh, 2003 någon gång vet jag att jag läste en en artikel om Warren Buffett, eh, och läste sen en bok och insåg att det kanske är så här man skulle kunna göra det på. Ja. Det kanske finns ett rätt sätt, så att säga. Ja. Eh, och... Eh, och där föddes liksom investeringskarriären. Mm. Innan dess var det ju ja. ren spekulation. Bara mm. hoppa på det, det som andra tyckte var det man skulle köpa. Ja. Så, så där började väl jag investera då istället. istället. En intressant frågeställning som uppstår, vilket också relaterar till vart vi står just nu, är, är ju så här. Måste man som investerare gå igenom ett sånt elprov? En del av mig kan ju känna att man kanske måste det. Mm. Men man kan ju också lära sig av andras misstag. Ja. Att inte helt försvinna. Att det är okej okay att spekulera, men att man kanske också redan från start börjar investera och att det är där man... Jag tror inte alla behöver göra det faktiskt. Nej. Jag tror inte det, men... Många gör det nog. Jag kan tänka mig de som kom in förra året här. Ja. Till, till exempel. Ja, det är det jag menar. Att det är lätt. Eh, alla är vi en produkt av vår tid. Och, eh, börskrascher de uppstår och eh, de försvinner. Eh, och det är svårt att själv styra över dem. Det beror på liksom vilken tid man kommer in i börsen. Mm. Eh, och de som har nu kommit in då det senaste året eller två mm. står ju just nu då inför ett delt prov. Ja. En del har kanske hoppat på aktietåget och varit lite för risktagande, lite för koncentrerade i lite för mycket tillväxt ja. där man inte tänkte efter vad det prislappen var. För, liksom, kom, man in, kom man in 2003 första gången, ja. eller 2014 eller 2015 då kanske man hade några riktigt bra år eh, och kanske han började tänka ja. eh, och lära sig något på vägen innan kraschen. Kom. Krascherna kom ju med jämna mellanrum var sjunde år, eller något i snitt över 100 år. Liksom. Eh, så Då kanske man hinner tänka, men risken är också att man får ett självförtroende som är alldeles för bra för hur man egentligen är som investerare. Ja. Så när kraschen väl kommer så har man ändå tagit alldeles för mycket risk. Ja. Och, och det är, På något sätt är det ju jäkligt bra att, att gå igenom en sån här grej tidigt när man inte har så mycket pengar. förhoppningsvis då. Ja. Som när jag var student. 10 000 kr. Det var ju några månadshyror, men det var ju liksom inte något kapital man hade byggt upp. direkt. Nej. Men det var ändå tillräckligt stort för att det ska göra ont. Och då lär man sig. När ja. man får den där den smärtan. Ja, så var det ju. Ja. Eh, det räcker. Om det är allt du har, på något sätt så är det ju... Ja. Plus att man då också kände att jäklar var lätt det här är. Eh. Ja. När man känner de känslorna, då ska man börja <laughs> tänka efter. Jo, det, har jag, det vet jag ju ja. nu. Då. Men, ja. men då var det ju liksom inte riktigt så. Jag har någon kompis som sa att ja, nu, nu, nu förstår jag börsen. Men, mm. men på tal om lärdomar från kriser, och så vidare ja. nu är det surt börsklimat. Hur liksom agerar känner, tänker du, nu i det här läget? Du har ju, gissa jag också... Det liksom, portföljen har gått ner. Mm -mm. Kanske mindre än index. Klart mindre i år. Min eh, ändå ner. Liksom. Ändå ner. Eh, nej men man får vara ödmjuk, tycker jag, eh, inför nedgångar. De kommer som sagt, då och då. Du vet tyvärr inte när. då nej. Det hade varit jäkligt smidigt. Du, du, du satt inte där vid nyårsfesten och bara kände... att... Nej, nej vi hade mycket likvider, ja. men det var mer en konsekvens av att vi hade väldigt svårt att hitta bolag vi tyckte var prisvärda. då. Ja, okay. uh, uh, ja men Vi har väl haft, hade mycket likviditet in i året, och sen har vi haft något tur med något bud. och sådär. Uh, men men uh, klart vi är ner nu, ja. uh, och det får det vara. Ja. Och Man måste alltid liksom på något sätt tänka relativt också, tycker jag. Så länge du är ner 15 av börsen 30 då tycker jag ändå då har man gjort det bra. Man kommer ur det här så småningom på en lite högre bas då än vad index ligger. Då. Så att, ja. eh. Men Vad hade du gjort om du hade varit ner 25 och börsen ner 20 och det här är ett halvår. Så att säga. Mm. Är det tillräckligt lång tidshorisont? Nej. Nej, jag har egentligen haft samma filosofi sedan 2003 nu. Ja. Så snart 20 år. Så att Det måste ju till många år av underpresterande nu för att jag ska tycka att Fanken, det här håller inte längre. Liksom. Så, så nu, har man ju så, nu är man ju så säker på sin filosofi och strategi och att den dessutom passar mig som person. Då. Ja. Så, så det krävs... Om, om någonsin, skulle jag säga. Eh, jag... Nu, nu blir jag ju nyfiken. Då. Mm. Vad är den här filosofin och strategin? Det är det är man vill hugga tag i. <laughs> var, ska, var ska man börja? någonstans? Alltså, jag vet ju om att ni har en relativt diversifierad portfölj. Ganska bred. 10-15 bolag. 10, mm. Okej, okay, det var mer koncentrerat än vad jag gissade. faktiskt. Yeah, yeah. Men... Mm. Förutom Marcus, då, han kör ju ett eget pensionspar också med säkert 40 aktier i. Men det, han är, han är mer samlar han samlar på kvalitetsaktier ah, okay. eh, och, och håller så eh, i sitt pensionsspar. Men i företaget då, det här företaget, jag kanske inte har sagt det, men vi, jag startade ett företag 2003-2004 där också. Ah. tillsammans med min far. Och det är det företaget vi har byggt upp kapital i. Ah, okay. och det, är det, det är det bolaget vi alla tre jobbar i, Claes, jag och Marcus. Ja. Eh, och det är det vi investerar ifrån då, som ett investmentbolag. Då. Ah. Eh, ja, var var vi? Ja, och vad är det ni letar efter? För typ? Ja, just det. Eh, ganska väsentligt, då. Ja. Eh, Warren Buffett, Peter Lynch, stora förebilder. Ja. Eh, och Från dem har man väl fått det här att det ska vara bra bolag som visar vinst och som över tid växer. Det är väl lite mer Peter Lynch kanske då. Eh, och Buffett senare delen av sin karriär. Liksom. Men... men eh, vi är väl en kombination av klassisk värdeinvestering och tillväxt. Då. Ja. Men mycket mer värde än tillväxt, om jag får välja. Då. Ja. Kan vara 5 dålig tillväxt i snitt. Funkar bra om man får det till tillräckligt lågt pris. Då. Ja. För det är det, när någon säger mer värde än tillväxt. Tillt, mm. För mig betyder det att det är prisbilden som är det viktiga. Mm. Alltså att jag kan aldrig acceptera Ett för högt PE-tal Där är vi hårda Och där är vi hårda ja. Någon som kan vara medtiltad mot tillväxt mm. Kan acceptera PE 40 mm. Förutsatt att vinsten växer med 50 ja. Aj, det... Men För det låter det mer som att Det, är... ja, det, är det. Pisen, det har ett kapp hur mycket mm. man kan betala Vi vill ha så hög tillväxt som möjligt Till Nej, men liksom Till ett rimligt PE då ja. Om vi säger så De bolag som växer 10-20% per år Självklart, p 15 det kan man betala också, men aldrig uppåt de här 30-40 p som man ser drar iväg ibland. Liksom. Okay. Så, så är det. Men vi vill ju ha så bra bolag som möjligt. Och bra bolag, det vill säga bolag som växer, och en stabil lönsamhet. Ja. Lång historik gärna, så man vet att över en konjunkturcykel är det här ett bolag som klarar sig. Mm. Och såklart bra balansräkning, då. för det blir ju viktigt just i tillfällen som nu. då. Ja. Men det låter ju alltid så enkelt när någon säger det. Ja, Och för, för Det är ju, ändå så här, det är ju jätteimponerande hur, vad ni har byggt upp. Ni lever ju på det här. Eh, så Det är ju klart mer av ett hantverk än vad det låter. Men, mm. men det är den här jakten efter kvalitetsbolag. Ja, eh. liksom, vad är det, när, när tackar ni nej? Eller när liksom investerar ni inte? Har, har ni några sådana tydliga kriterier? Ja, men för det första är det väl kanske om man tycker att man inte tycker bolaget är tillräckligt kvalitativt. Ja. Det kanske är lite för ryckigt i sin intjäning, sina marginaler. Okay. Kan det bli 1 lönsamhet nästa år? Det var 7 i år. Liksom. Då är vi ganska tveksamma. Utan gärna stabil lönsamhet och konjunktur och framför allt. Men det är inte alls säkert. Vi kan ta konjunkturbolag med liksom om, de, om de är rätt prissatta. Men framförallt en stabilitet. Liksom. Och, och produkter vi förstår, såklart Det är något Buffett har pratat mycket om. så nästan bara Produkter och tjänster. Eh, inga fastigheter, brukar man inte säga. Inga råvaror. Eh, inga bolag som inte tjänar pengar såklart. Eh, inga banker heller egentligen. Eh. Så, och, och, nu har vi haft då, bakom oss, nu minns man är knappen, om vi tar 2021 och 2020, så var det liksom olika <laughs> ja. Olönsamma bolag eh, där fanns kraftiga framtidsambitioner. Mm. Liksom, när ni snubblar över dem, mm. De är ganska populära ofta. Mm, mm. Vad blir er spontana tanke då? Alltså, det här attraherar ganska många investerare? Är det tecken på att ni börjar dra öronen åt er? Eller? Eh, nej, jag, jag skulle säga vi har aldrig investerat i olönsamma bolag. Så, så att det, och jag, mina personliga egenskaper är ganska mycket eh, tålamod, disciplin ja. och... Eh, Marcus sa i veckan att en av dina största egenskaper Ola, är nog din helt avsaknad av, av FOMO. Eh, ja. mm. Att jag sällan dras med i den där typen av eh, trender, så att säga. Ja. Eh, utan Och det har väl med disciplin att göra kanske. <laughs> och att man inte ruckar på sina, sin filosofi. då. Eh, så nej, det, det, är det, rör, det rör oss inte om börsen går bättre på grund av någon anledning där vi inte Nej. känner att vi vill investera. I vår har ju till exempel banker gått ganska bra. Ja. Får man säga relativt. Ja, och, råvarubolag. och råvarubolag. Men vi har inte haft något av det. Nej. Men skulle ju inte ens, överväger det ju inte ens. Såklart. Utan såklart. Man har en filosofi som man vet är inarbetad, och då kör man på den. liksom. Ja. Alltså att, att kunna undvika den här fomo det är nog en väldigt liksom, vinnande strategi. Mm. Vi lever i en tid med otroligt mycket fomo. Ja. Konstant uppkopplade. Konstant feedback från sociala medier och du får alltid en vinkel där folks liv ser ut som att de lever som kungar och drottningar. Eh, och sen börser eh, som har gått upp kraftigt, mm. mycket på grund av finansiella, finansiella stimulanser. Men man har ju känt sig som en vinnare på börsen bara för att man har ägt tillgångar som man bara har stigit. Ja. Jag tror det är lite eh, nyckeln ja. eh, för att bli bra. Det finns ju trendföljande strategier, och så, men jag vet inte hur mycket jag tror på det egentligen. Och, och så där. De är bra ibland säkert, men inte i vissa tillfällen. Nej. En strategi ska ju funka både upp och nedgång såklart. Men FOMO är nog... Kan man jobba med sig själv där? Men, och hur, hur har du lyckats jobba? Jag, jag gissar här nu. Mm. Alltså, ni lever ju på investeringar, sådär, mm. så ni har ju tillräckligt med kapital. Att ja. Jag upplever när jag träffar många yngre att mm. man vill liksom ha de här snabba pengarna. Ja. Och det är, det, det är ju en trigger, alltså det är ju en grogrund för FOMO. Ja, solklart. Ja. Och det var väl det jag gick igenom 99. Då. Ja. Förhoppningsvis lärde jag att liksom Smarta människor lär sig av andra misstag. Jag har lärde mig av mina egna. Då, ja. kan man säga. Vilket är någon typ av mellannivå. då. Ja. Ehm... Du har lärt dig åtminstone. Det. Jag har lärt mig... De det går sämst för det är ofta de som gör om. Samma mis sina egna misstag, det, det, det ska man försöka inte... Men där lärde jag mig något tror jag, ja. och insåg att eh, det är det här som gäller. Och, och långsiktighet och upp och nedgångar. Det är bara att läsa Warren Buffett eller Peter Lynch och, och lyssna på dem eh, så inser du hur, ett bra sätt över tid. Men det krävs ju tålamod. Det är ju inte den enkla vägen, Nej. och det är ju inte det en ungdom vill höra. Att, att om, man 20, energi om, man ska... om 20 år kommer ränta på ränta göra att 20 år. Liksom. Vem... Vilken 18-åring tänker så långt fram? Det... Men Jag hoppas att de som lyssnar på Sparpodden eh, de är lite åt det hållet. Och gissa att de som lyssnar på Kvalitetsaktiepodden också. Att ja. Det är ju människor som faktiskt attraheras av det här budskapet, mm. som vet att det finns något större där borta. Ja. Bara ge det lite tid och lite tålamod. Ja, Och kapital du inte behöver just nu. för det dagliga. Och du ser det som ett långsiktigt sparande. Eh, ja. Så blir det mycket lättare att hantera de här psykologiska eh, utmaningarna som det är på börsen. Eh, för Det är väl mycket de här den psykologin som verkligen gör dig till en bra investerare. Ja. Eh, jag tror inte det att du är grym på att räkna eller Eh, eller har någon jätteavancerad metod. Utan det, till syvende och sist är det nog dina psykologiska egenskaper som faktiskt kan göra dig till en bra investerare. Eh, Vågarna inte andra vågar. och eh, ja, sådär. Men har ni, har ni supertydliga, fasta regler? Alltså, det här är de kriterier vi alltid ska se. Än så länge har vi pratat om fina bolag, kvalitet, mm. långsiktighet. Ja, ja. Men, och det, det för mig blir ju lite mer då hantverk, lite mer konstformen. Ja. Sen kan det vara vetenskapligt då i formen att ah, men aldrig mer en P20. Det skulle jag säga är ett, ja. just, ett kriterium för oss. Ja, aldrig mer en P20. Mer P20 så, så är det ju. Bruttomarginal, har ni nån... Liksom? Nej, har vi inte. Uh, inga lönsamhetsmått heller, snarare att den är stigande. Då. Just det. Uh, så Det handlar mer om att köper jag det här billigt, så kommer vinsttillväxten förr eller senare bli, göra att det här blir orimligt billigt. Ja. Så mer så. Och Sen ska jag säga att vi är ändå lite flexibla. Ja. Och I olika marknadsklimat kan man göra olika typer av investeringar. Normalt brukar vi vilja se, köpa bolag som faktiskt kan öka vinsten ganska bra kommande år. Nu är det lite svårt. och likadant 2008 så var det väl ganska tydligt att nästan alla konjunkturkänsliga bolag skulle tappa vinst kommande år. Men någon gång måste man ju ändå köpa... Någon gång blir ändå Volvo eller Hexagon eller vad det nu var 2008, tillräckligt billigt. Ja. Och Då brukar jag köra den att man köper och sen så låser man bara ja. det förbi ett år och... By byrålådan och säger att om, om, om de överlever det här, vilket jag tror Volvo gör då, så kommer det här bli en väldigt bra ingångsnivå. Då. Ja. Om de kommer tillbaka till sina historiska marginaler. Och Världen brukar på något sätt komma tillbaka till eh, vad den har varit. Ja, vi brukar ta oss igenom kriserna, ja. eh, även den här gången. Ja, och Vi vet inte än hur stor ja. den blir. Många bolag, Vi har inte ens sett något i bolagsrapporterna egentligen. Det är bara skrapat lite på ytan. än så ja. länge. Ja. Så börsen är en bit fram nu och, Helt klart. Ja. och Tänker du att den kan ha tagit ut lite för mycket på nedsidan eller tror du att det finns risk att kommer kvartalsrapporterna i kapp? Det finns ner. en stor risk att, att det blir sämre för många bolag framåt nu. Mm. Men om börsen har tagit ut tillräckligt mycket... Det är ju 30 ner nu i år och börsen toppar väl ungefär vid årsskiftet. Så att, visst kan det gå ner till 50 minus från toppen mm. utan problem. men och Börsen brukar ofta ta ut lite mer för att känna sig säker för någon typ av botten. Köper vi nu så är det ändå, Så måste det vara billigt. så att säga. Okay, yeah. Och sen har du ofta den här rejäla urblåsningen. Den tycker jag inte riktigt vi har sett än. Nej, den brukar dyka upp Den brukar dyka upp någon gång när det närmar sig slutet eller åtminstone tillfällig botten. Nu ja, vi pratar jag lite TA här nästan, men, ja. Ja, men äh, <laughs> ja, inte ja. Det låter inte som att du är ett stort fan av teknisk analys. Nej, just eftersom att Ja, jag är som liksom en fundamental eh, ja. analytiker. Eh, alltså kursutveckling och sånt det är inte så viktigt. Du, du mäter sin avkastning från vad du köper till vad du säljer. Men, så är det ju. Eh, men däremellan, vad som händer? Att nej. Kursmönster är inte... nej, inte alls egentligen. Eh, försökte någon gång 2005–2006, eh, läste en hel del böcker, eh, men... Fastnade inte. Nej, och jag gick igenom historiska data. Och jag, vad jag såg så tyckte jag nog att eh, Teo inte skulle förbättra min, mina möjligheter till, till investering. Och Sen dess så har jag hållit mig ifrån det. Liksom. Ja. kan säkert funka för vissa, men jag vet fortfarande ingen som har blivit extremt rik på bara Teo. Jag känner ingen. Många kända liksom värdeinvesterare som är snuskigt rika, men nej. Nej, inte så många tekniska analytiker. Nej, inte man ser på stan. som som stoltserar med det som sitt nej. track record. Men Vad säger du till någon som bara... så här, ja, men Ni har så strategi att inte köpa mer än p 20 mm. Det kan inte vara så enkelt att investera på börsen. Det handlar ju om att, att följa ett bolag. Alltså börsdata eh, är ju en så här bra eh, tjänst ja. eh, för att liksom se bolags utveckling över tid. Jag skulle säga att P20 är bara är en siffra. Men om du liksom, tittar tio års historik på ett bolag. Om du där ser liksom stabilt fina grafer på omsättning och vinst mm. då har du ett bolag som vi är intresserade av. Sen handlar det om pris. Då. Ja. Och Det bolaget beror på om det växer 5–10 per år, 10 per år, 15–20 så kan du betala olika mycket. Då. Mm. Ibland kanske P 12 är rimligt, ibland kanske P 14, 17 och ibland 20. Men över 20 då jag, brukar vi säga att då är det lite för mycket Inbakat i framtiden. Då. Ja. Så där någonstans har vi satt en gräns. Absolut, skulle man i, i praktiken kunna köpa p 25 också för riktigt snabbväxande bolag, men sam, samtidigt hur länge är en sån tillväxt uthållig? Ja. Räknar man på det, så är det inte, du är ju snart liksom äger hela världen snart om du håller på med 50 årlig tillväxt från 10 miljarder. Ja. Det är inte rimligt i 10 i år. Nej, förr eller senare, ju större det blir, ju mer avtar tillväxt ja. och, så vidare. och På tal om storlek, då, vad är det för typ av liksom storleksnivå? Small cap, large cap? Övre delen small cap och hela mid cap ja. skulle jag säga är dröm, ja. dröminvesteringarna. Men det är ofta vi inte där heller, och det beror kanske på att det är för dyrt. Men skulle jag få välja, skulle jag nog bara titta på mid cap-bolag. De har liksom visat att de har affärsmodeller som bär. Ja, och kunnat ta sig hela vägen. till ta sig hela vägen. Börsvärde på kanske 3–5 4, 5 miljarder. Ja. Eh, och väldigt mycket tillväxt kvar. då. Eh, vilket är lite sisådär då med Atlas Copco och Volvo. Det, det blir svårt att växa där uppe. Ja. Eh, så, så Midcap är ju en, en sweet spot för oss. Ja. skulle jag säga. 3–10 miljarder, och så kan det här få bara bli ett nytt Hexagon. Ja. Lite så. Ja. Och, och liksom, om man kan köpa dem till rimligt... Du kan ofta köpa dem lite billigare, men så har det inte varit de sista åren. skulle jag Nej. säga, men, men kan man få köpa dem till rimliga eh, P tal då... då... Men är det billigare nu då? För nu har ju ändå ett ja, så... bräde ja. gått ner. Ja, men det är ju. såklart billigare. Ja. Eh, så att nu började det mycket se billigt ut, tycker jag. Eh, sen kan det nog... Som sagt, 2008 så det säkert 30% efter jag hade köpt liksom, de sista kronorna. Liksom. Ja. Så att man har ingen aning Nej, hur långt det här ska ner. Men på något sätt, man måste börja köpa när man tycker vissa saker ser riktigt intressanta ut. Tyvärr har vi ju då säkert en period framför oss med kanske vinstminskningar för många av de här bolagen. då mm. Så att då ska du ju ta det i ansiktet som ägare. då Men någon gång kan man ju säga att Ja, om vi kommer igenom det här hyggligt oskadda, som tre år så bör det här vara en väldigt bra ingångsnivå om du kollar på deras snittmarginaler över tid, och tillväxt. då. Men, och, kan du, för Det är bara uteslutande noterade tillgångar. Nej, vi har ja. eh, faktiskt... Eh, ja, vad har vi Daxel? Sju onoterade bolag också okay, ja. eh, som vi började köpa 2010 ungefär. Så den äldsta investeringen är i 12 år nu, faktiskt. Ah, wow. Så att, men vi har gjort några exits där också, men grunden är ju börsportföljen. Ni delar ju analyser i Kvalitetsaktiepodden. Är ni öppna med vad ni äger i portföljen? Eller är det... Nej, vi visst, nej, det är vi faktiskt inte. Nej, okay. för vi vill nej. inte få någon form av följa John där. Nej. Däremot måste vi ju säga i podden om vi pratar om bolaget. Så där är vi väldigt transparent. Om vi pratar om ett bolag och eh, går igenom det, analyserar det, så säger vi alltid om vi äger det. Just det. För att vi, det inte ska kunna bli några liksom, eh, konstiga situationer. Ja, mm. ja men det, det är schysst. Mm. Och även då så då vet skulle... folk att vi skulle kunna vara liksom, eh, eh, ja, överdrivet positiva för att vi själva äger den. Liksom, det det och, och många tidningar ser man också- alltid skriver ut vad, vad författarna äger. Och, så där. och Jag tycker det är snyggt, för det ger ändå till lyssnarna att ah, okay, de äger den här aktien Mm, det kan färga deras, ja. deras andra eller mm. Det kommer det absolut att göra. Pengar berör en, vare sig mm. man vill erkänna det eller inte. Ja. Uh, jag, jag tror också på uh, transparensen. Där. Ja. Mycket. Men, men onoterat, då? Noterat, vad, vad är det ni letar i onoterat? Är det liksom köp isto i hela rörelser eller delar? ja av det? Ja, delar eh, är det ju. Eh, några lite större, liksom mer än 10 men många har varit bara några procent ja. eh, mer passivt ägande. Ja. Eh, och Vi har investerat en hel del i startups med historiskt, vilket är helt annorlunda mot det vi gör på börsen. Då. Ja. Så där har vi fått lite av våran eh, early, eh, liksom, det här skulle kunna bli riktigt bra. Ja. Uh, Lite den här optionaliteten yeah, som en del yeah. kanske letar på börsen. Men det har varit en ganska liten del av total, totala kapital. Yeah. Nu skulle jag säga att vi mer letar efter mogna bolag, sånt som vi köper på börsen. Okay. Fast utanför börsen, men senaste åren har det varit extremt hög konkurrens om eh, onoterade bolag. Yeah. Eh, serieförvärvare som på grund av räntan skulle jag säga mycket. Eh, så vi har väl också väntat ganska mycket på någon form av sättning i den marknaden och lite högre räntor. För förhoppningsvis kan priserna på onoterat gå ner lite då. Ja. Har det skett än eller är det fortfarande för tidigt? Igen? Jag tror det är lite ner där skulle jag säga. Ja. Men det är nog snarare så att köpare och säljare inte riktigt möts än. Nej. Lite som på bostadsmarknaden då att var är priserna egentligen? Det finns inga färder för säljarna har inte fattat hur mycket det har gått ner än. Vägrar acceptera det initialt. Nu. Ja. Just det. Men eh, det låter ju inte på er som att ni lägger så mycket aktivt ägande, alltså är man är inne i bolagen och rattar runt lite och styr? ut. Nej, ett par åt gången ja. skulle jag säga som vi är aktivt eh, involverade i, eh, i styrelser och så. Eh, annars så är det ju eh, mest passivt. Ja. Bra, bra piloter vill man gärna ha i de här bolagen då, så det blir ju man lämnar ju över mycket av besluten till vd då, mm. och den styrelsen som sitter. om man inte själv är med. Så själv med. Då vill man ju åtminstone träffa dem, och på stämman kan man också vara med. såklart då. Ja. Ja, men Så länge man känner att eh, vd själv äger en del och har rätt incitament mm. för sig, så uh, får den liksom springa på. Ja, och på, om jag ska vara helt ärlig, så på onoterat så är eh, liksom ledning och personerna så alltså, oerhört viktiga. Ja. Jag har sett eh, fantastiska affärsidéer eh, gå om på grund av fel Men jag har också sett väldigt tveksamma affärsidéer bli helt otroligt bra mm. på grund av att människan har lyckats på något sätt krångla sig förbi alla de här konstiga hindren. Liksom. Ja. Eh, så människan är väldigt viktig <laughs> just i mindre bolag egentligen. Eh, stora bolag. Det är svårt att rucka på Volvo och H&M. Liksom. Ja. Men ändå alltså small midcap segmentet. Ja, där small... kan det ju vara ganska ja. avgörande också. Ja, smål i alla fall. Ja. Men midcap också. Och ledning, herregud. Det är viktigt. Ja. Det ser man. Det handlar om att våga och ta rätt risker och det här hela tiden. Och våga investera, våga hålla igen. Och, mm. och jag gissar då att även där är det en viktig parameter. Hur mycket Insynsägande, det finns? Ja, vi är inte jätte... Just insynsägande, visst, vi kollar på det men det är ingen sån där showstopper för oss ofta. Mm. Eh, om det är... Utan vi, vi kollar mer på bolagshistorik och har, är historiken den vi vill se mm. då har de visat sig att oavsett om vd äger eh, halva sin årsinkomst eh, eller tio årsinkomster i bolaget, så tycker vi ändå att... ja, men... Historiken är fantastisk. Det visar att den här vdn behöver inte äga mycket. Nej. Så historiken säger väldigt mycket för oss. Affärsmodellen är viktigare än personerna, ja. även om personerna är viktiga. Ja, Och, och alla drivs inte heller av det där nej, nej. fullt ut. Det är väl lite buffert det lite också. Att, förr eller senare kommer en idiot sitta på vd-posten. Ja. Då vill det till att det är ett bra bolag. Ja, precis. Sen kan väl man nästan skälpa vilket... Du Coca-Cola ja, ja. bytte ju New Coke. Och det här. Ja. Det blev en lång och alltså liksom Och Sen kommer en ny vd. Och, äh, jag vet vad vi gör, vi går tillbaka till det gamla receptet. Ja. Nej, men liksom, du kan faktiskt ja. riktigt stabila, bra bolag om du tänker riktigt fel. Liksom. Men, men mycket lättare såklart, i bra bolag. Ja. Uh. Finns det mer, Buffett och Lynch har påverkat mycket. Mm. Finns det mer som har påverkat? Finns det personer som inte har påverkat? som du har hört? Uh, Mycket om, men som inte faller dig väl ut. Howard Marks är ju ja. också en förebild sådär. Uh, värdeinvesterare. Ja. Uh, mer på obligationssidan. Har, har ni liksom? Nej, nej. Med? nej. aktier. Ja. En, en, alltid uh, egentligen bara. Uh, inte ens nu när det kan vara lite mer stressat? Nej, nej. Uh, utan då är det väl cash egentligen. Ja. Uh, som är alternativet egentligen. Och, jag vet inte, alltså Det här har bara varit intressant att höra dina tankar. Jag ser det som en rationell investerare. Mm. att eh, Där du hittar ett värde, så kommer du investera. Och Jag gissar att man även skulle kunna hitta värde i, i räntemarknaden. Men, men det har aldrig bara liksom fallit dig till smaken. och då, då stänger man dörren där? eller? Ja, lite så. Mycket av det jag har läst också... Ser du historik, aktier kontra andra... Tillgångslag så har aktier över lång tid alltid överpresterat. Ja. Och vad är jag att säga om hur börsen och kommer gå kommande ett år? Jag har ingen aning. Liksom. Räntor... Jag har, aldrig, jag har försökt hålla mig borta från den här typen av mer makrofokus. Ja. Och jag tycker Ska man börja investera i räntor, och obligationer och... Jag vet inte. Då är man lite där redan. Okay. Och Dessutom tycker jag att du då också köper någonting som du vet över tid ger lägre avkastning. För det gör ju det. Ja, –Den är ju kappad, alltså... ja, Börsen har genererat 8–10 över tid. Sen vet du inte kommande år, eller tre år, eller år år men över 100 år. Ja. Och där slår aktier alla andra tillgångsslag. Skulle jag säga. Ja. Så då blir det ju där man ska vara. I och med att Du inte vet när nästa crash kommer. så får man ju alltid vara där. Det låter inte som att du har varit inne i kryptosvängen. Nej verkligen nej. inte Det är väl något av det... Vad har du tänkt när du har sett alla krypto, liksom? Jag inte ens först... jag liksom Jag skulle aldrig investera i vanliga valutor. Liksom... Nej, nej. Sek... Jag har ingen aning om vart SEK är på väg. Men där har du ändå ett land och en riksbank som backar upp. på något sätt ja. Det här jag har ingen an... alltså, det kan vara värt noll. Jag, vet inte. jag har ingen aning. Nej. Nej, det är en valuta och ingen backar upp den. Vad jag vet. Det, för mig är det ren spekulation i att någon annan är villig att betala mer. Och, och det har jag aldrig förstått. Liksom. Det är Nej. Inget, inget för mig. Nej, och då, då är det ju bäst att hålla sig ifrån. Definitivt. Ja. Det är ju en del av den här receptet av att inte känna fomo och vara med i allting. Utan, ja. Ja, men jag vet, Min grej det funkar. Mm. Är, det finns råvaror, det finns räntor, det finns krypto, det finns alla tänkbara, fastigheter mm. och så vidare. Men det är aktier som har varit din väg? Liksom. Ja, och det där är väl också buffet. Att eh, inse din liksom vad du är bra på, ja. eh, och sen kör du på det. Du behöver inte slå på alla bollar. Nej. Utan Du kan tacka nej till väldigt mycket. Du behöver liksom inte vara med överallt. Eh, Finns det någonting där du känner att här har Buffet fel? Eh, eller Peter Lynch eller Marx? Jag tycker väl... Buffett, han är ju liksom en fantastisk människa sådär. Men han har väl liksom egentligen... är lite svårt för att leva sådär extremt snålt. Ja, okay. Men han har ju aldrig brytt sig om det där egentligen. Men, och han trivs väl med det. Jag undrar om han lever så snålt. Och. Han kör ju samma <laughs> gamla bil. Och förvisso. Ja, ja, ja. Men jag menar de, eh, ja, han Hans hustru var, var vid liv, de hade ju en lägenhet ja. i Kalifornien, ja. De har ju sommarhus. Ja. Nej jag tror, jag tror inte. Men däremot, Kamprad, däremot jag... han levde nog förbannat snålt. Ja. Eh... Jag vet inte om jag har Något eh, om Buffett som jag liksom känner att... Där tycker jag han har fel. Jag, däremot körde han mycket de här, liksom eh, butts tidigt. Ja. Eh, riktigt dåliga bolag som eh, ändå handlades lite under vad den här rest, resten är värd. så att säga. Om du skulle lägga ner... alltså re, ren, case. Su ren substanscase, då. Du köper ett bolag med kassa, usel verksamhet, så lägger du ner. och Då får du ändå lite mer över när du har lagt ner än vad du betalar i pris. Det tilltalar inte mig. Eh, men han gick ju ifrån det också, skulle jag säga. Ja. Eh, mycket när Charlie Mange kom in. då. Eh, så att eh, Nej, så länge Charlie Munger har varit med, så tycker jag alltid om... Äh, det, är, det är sunt förnuft, mycket sunt förnuft. Ja. Äh, och det kommer man ruggit långt på. Alltså. Det, det gör man Definitivt. Nu, nu har ju Buffett och Berkshire de har ju varit inne mycket i liksom starka varumärken ofta mm. konsumentprodukter, och då på bekostnad av att de har missat ganska mycket av nyare bolag, mer tillväxtorienterade, mer digitala bolag. Ja. Jag tror att han har sagt precis som vi, eller vi har sagt som han, eller vad man säger. men just att det här är min space. Ja. Här känner jag att jag kan, jag håller mig till det. Och så, han har nog inte heller mycket FOMO, jag tror inte det. Det är min känsla. Nej, det får man definitivt inte känna. Jag, jag, gillar, jag gillar också jättemycket liksom de här starka varumärkena, men det har varit så väldigt dyrt nu i ett tag. Men som, som Phoenix Auto till exempel i Sverige, Fjällräven då, mm. har ju varit ett sånt här bolag som vi har ägt väldigt mycket över tid. Uh, och har lyckats komma in till rimliga priser? Eller? Nah, men Det här måste ju ha varit 2006, 2007 vi köpte det. Ah, okay, okay. Uh, och ägde säkert 2015, 2016 någonting uh, innan det började. Det var P10, 12 på Phoenix Auto under lång tid. Ah. Och sen blev det P20, 25 helt plötsligt. Då. Och säljer ni då? Ja, uh, ofta bit? för tidigt då, <laughs> såklart. Ja. Uh, men det är ju, det är, just, vi, jag ska säga, det är egentligen tre Olika fall ja. när vi säljer. Eh, har blivit, vi har uppnått det värdet som vi tycker att den här aktien är värd. Mm. Vi köper till under vad vi tycker den är värd och så säljer vi när vi känner att men nu, nu är det här rimligt värderat. Liksom. Mm. Det är så här vi tycker den här ska värderas. Det är det första. det andra är väl om vi hittar något som är ännu bättre. Och det kan ju vara en kombination. Man säger att oj nu har Fenix gått upp, det är p 18. Mm. Börjar kännas lite stretchat. Och så säger man att, ja men kolla här, här har du. Björn Borg till P12. Mm. Men kanske det är ännu mer intressant. Så att det är ju den andra, att man hittar något som är ännu mer intressant. Ja, just det. Och den tredje är ju såklart det mindre roliga, att man har fel. Då. Eh, och det händer ju. Det, det måste man vara väldigt ödmjuk ja. och inse att man har fel <laughs> på aktiemarknaden. Eh, det här är ju ett spel med sannolikheter. Så alla har fel. Och, och, kan man inte ha fel då ska man nog inte vara med på Nej. aktiemarknaden. Har du någon känsla för hur många av casen liksom landar i varje bucket? 7-8, tror jag är rätt ungefär. Ja. Peter Lynch har väl sagt Six out of ten is all that liksom, it takes to ja. beat Wall Street då. Ja. Så sju, åtta känner jag nog. Någonstans där. När har, vi gjort, när har ni gjort rätt? Och säljer då när det blir lite för dyrt eller hittar något bättre? Eh... Eller blir fel? Nej, nej, när nej. det blir fel. Två av tio kanske man har fel i. Ah, okay, ja. mm, mm. Eh, något sånt. Yeah. Men, men det, det räcker att ha rätt sju, åtta gånger av tio. Yeah. Eh, och dessutom då sälja direkt när du inser att du har fel. Och vad har ofta varit om de, de casen du har liksom reflekterat över historiskt när ni har haft fel? Eh, var... när, när har ni insett att ni har haft fel och hur snabbt har ni lyckats sälja då? Ja, man kan ju vara plus trots att man inser att man har fel. Ah, okay. eh, så det har ju inte med kursen att göra. Liksom. Men man inser att oj, hade inte den kollen på det här bolaget jag trodde. Eh, men ofta är det ju samband med en vinstvarning eller samband med en rapport som man läser och inser att det här är inte alls det jag hade trott om det här bolaget. Eh, eller att de ändrar inriktning eller att produkten börjar bli out of fashion. Men det är inte så jätteofta det händer att ett kvalitetsbolag blir något annat. Ofta är ett, kvalitet, ett bra bolag ett bra bolag. Men det kan hända och ibland händer det. Då, så då får man ju ganska snabbt in säga till sig själv att vi är ner 30 procent på den här investeringen. skulle det kunna vara. Men det är bara att sälja för vi har ingen aning om hur framtiden ser ut för det här bolaget längre. Bevisligen har vi inte det eftersom att vi hade så fel. Och Är just en vinstvarning en sån trigger? Eller? Det kan det ju absolut vara. För Då får man ju svart på vitt att... Det, går... det är klart att du inte hade köpt den innan om du visste att det skulle det komma en vinstvarning. Så vinstvarningen i sig blir ett tecken på att du inte hade riktigt koll. Just det. Så vinstvarning eller bara en rapport som säger att det här är dramatiskt mycket sämre än vad du hade trott. Då. Ja. Så då får man ju sälja. då. Och då då brukar vi... Då får man ha, Det spelar ingen roll om man är plus eller minus då. Nej, det, då är det bara att dra plåstret. Ja. Men, men den svåra... Jag håller ju med om det. Alltså, det är ju otroligt viktigt att kunna ta en förlust. Mm. Kanske viktigare att kunna ta en förlust än att ta en vinst. Mm. Eh, men det är så svårt att veta när. Alltså, det är ju en del av hantverket. Givetvis, mm. att med erfarenheten så kommer det där uh, liksom klarna. Mm. Men, men jag vill försöka få en liten känsla för... Så här, du följer ju alla rapporter, studerar dem ganska noga. Mm. för varje bolag. låter som, Hur många negativa rapporter kan man ta innan det är väg att sälja? Eller är Det redan vid första? Eh, ja, det, det tycker jag beror på... Jag brukar, jag brukar säga, är det en plump eller inte? Mm. Och då menar jag, liksom har bolaget gjort bort sig eller är det mer en konsekvens av en marknad? Ah, okay. eh, och framförallt Finns det en rimlig förklaring till varför det har gått som det har gått? Eller är det något out of the blue som jag liksom inte alls tycker är, Just det. är rimligt? Eh, sen kan man ju också ju sälja i och för sig på grund av att man ser att oj, det här bolaget kommer ha en tuff marknad i två år. nu. Ja. Då kanske man ändå säger att finns det ingenstans att ha pengarna som är bättre kommande två år än i det här bolaget som förvisso kanske blir riktigt bra på fem års sikt? Ja. Men ska man då parkera pengarna någon annanstans under tiden? Då? Men, men äh, är Jättesvårt att säga, äh, men ibland ligger vi kvar äh, på rapporter som tas emot dåligt av marknaden mm. för att vi tycker att kursnedgången är omotiverad. Vi tycker att det finns förklaringar till det sämre resultatet. Det bör ganska fort komma tillbaka till nåt bra. Ja. Eh, så det, det är alltid en avvägning. Och det är svårt, och det här med hantverk. Och hur man gör, alltså det, det är så mycket mjuka värden också in, i aktier så att det går liksom inte bara att, att sitta i Excel och tro att man ska kunna räkna sig fram. till saker. Eh. Men Det låter ändå som att ni har en form av liksom, vision en riktning vart ni tror att bolaget ska. Såklart. Och Sen får man bara utvärdera ja. liksom, mm. utvecklingen. Var rapporten eh, ja. 10 bättre på resultatet, ja. omsättning eller var det 10 sämre? Eller, eh, och så får man säga Oj, 10 sämre. Ja, då har vi varit alldeles för optimistiska. här. Så då måste, det är ju alltid på nedsidan man börjar på något sätt utvärdera om man har haft fel. Ja. Det är ju inte om bolaget överpresterar mot vad du har trott. Så är det ju inte. Eh, vad som händer då är ju snarare att Oj, det här blir för dyrt. nu. För Det är ofta så att kursen går upp om bolaget presterar väldigt bra. Då, så då kanske det hamnar i den här andra vågskåd kategorin att man säger att vi säljer nu, för att nu är det P20 här. Eller? Ja. P ja. nu hem. Hur mycket framåtblickande liksom, siffror jobbar ni med? Vi Kollar ni på... Ja. Mm, vi, brukar, vi brukar räkna ungefär och ha egna prognoser ett år fram i tiden. Ungefär. Ja. Eh, och göra... That's that. Det är inte så här fem år. Nej, nej. Det är mer historiken, tycker jag. Och att ett bolag som i tio år har vuxit med 7 i snitt med stabil lönsamhet varför ska det inte kunna växa med 7 i snitt med stabil lönsamhet kommande sju år också, om det är midcap eller small cap. Det, det, liksom det, det, det är mycket mer sannolikt än att ett dåligt bolag helt plötsligt skulle vända och börja göra vinst. Ja. Så att ett bra bolag, att det tuffar på... så Då brukar vi ofta räkna med att 7 kanske är snittillväxt för det här bolaget. Mm. Uh, och då finns det ingen anledning att dra det sju år, utan du ser Nej. ju bakåt? Och så ja, ser bakåt så. Och, då, och då antar man kanske att det är 7 framåt och sen så eh, räknar man lite mer fin, eh, finlir kommande fyra kvartal. Då. Ja. Bara för att ha lite koll på vad man förväntar sig om nästa rapport och rapporten efter. Och så där. Ja. Men, och marginalnivåer, sätter ni såna förväntningar? Ja, ja, där gör vi ju... Och Där är det ju ganska viktigt, tycker vi, att man försöker identifiera när ett bolag kanske är överlönsamt. Då. Mm -hmm. det, det vill säga... Är, nu tror det, vi marginalen ska falla tillbaka? eller? Ja. Det här bolaget har haft 8 ebit-marginal i 20 år. Just nu ligger det på 12. Ja, det är, är det rimlig uthållig löns lönsamhet? Har det hänt något i bolaget Nej, det här bolaget säljer fortfarande skruvmejslar. Ja. Det är precis samma grej. Eh, det kanske ska tillbaka till 8 då i en, ja. Så Då kan man ju misstänka att det här kanske ska ner då i en lite tuffare marknad. Ja. Eh, vilket har varit liksom egentligen det som har hänt i extremt många bolag 2021. Ja. Skulle jag säga att Väldigt många bolag är överlönsamma i jämfört med sitt historiska snitt. Då. Vilket är en varningssignal. Men, mm, och hela corona, var, det, folk jobbade hemma, det var mindre kostnader, mindre resor för bolagen. Och sen kunde man börja höja priser och allt tills, tillsammans med det. Och du hade hela efterfrågebomen förra året, när folk byggde lager och, och sådär. Så att, mm, ja, det, det finns nog, det finns ju en, en grogrund för nedgång. Och det är det vi ser nu. Yep. <laughs> ja, ja. Varför sa du inte det här till mig i årsskiftet? ja årsskiftet? Ja, eh, eh, och, och som sagt, när skulle det komma? Man skulle kunna tro att det kom ett år tidigare, eller att ja. det inte skulle gå upp här emellan. Så, så du vet ju att, Nej, man vet ju att, att börsen gick upp så mycket 2021. Ja. Det hade man ingen aning om, och att den skulle gå ner just i år. Det visste man inte heller. Så att... Fokuset ligger på bolagen och hitta ja. liksom rimligt värderade kvalitetsbolag. Ja. ja. Det är mycket sunt förnuft. Ja, det behövs inte mycket mer. Man... Men vad, vad, vad gör du på dagarna? Du jobbar i det här du, mm. du bara sitter och läser och analyserar? Vad... Eh, ja, mycket så är det. ju. Lite möten och så med ja. bolag. Eh, men det är ju egentligen det, att utvärdera väldigt... Vi försöker följa många bolag, ja. kanske 100 kvalitetsbolag. som vi tycker. Aha, okay. Och Sen så väljer man ut 10 av dem, eller 15. Men det tar ändå tid att följa hundra bolag? Fattar jag. Ja, det gör det. ju. Ja. Och sen så, Nu förändras ju priserna ganska mycket då på Snabb så då gäller det att ta koll på kanske bolag som man inte har haft koll på på ett tag. Eh, och det är ju bolag som kanske har dragit iväg i pris, men helt plötsligt... Oj! Shit, är tule nere på P14, liksom. Mm. eller vad det nu är? Ja. Så, så att eh, det är ju i såna här situationer som det gäller att... Utvidga sitt sökområde skulle jag säga. Ja. För helt plötsligt så kommer ett bolag du inte ens har tittat på på två år kan börja screena intressant då. Mm. Så. Och det låter som att processen för det är just att screena, mm. använda börsdata för att liksom Vi har i en också då. Eh, ja. Och sen ja. börja liksom gräva lite djupare. Eh, när ja. man har hittat ja. En del av dem följer ni har säkert följt några år tillbaka så då har man en, här, en övergripande bild av det. Ja. Men när, när det börjar se bra ut, så kanske då... Liksom... Då investerar man. När man tycker att liksom det, nu är priset ja. rimligt. Ja. Och Sen kommer det helt plötsligt in nya bolag som man inte har haft koll på innan. Eh, som kanske noterades 2018, som man tyckte alldeles för kort historik. Men, men nu börjar de få liksom lite historik. Och, ah, just. Eh, så det kommer hela tiden nya bolag, eller bolag som man aldrig bara har med. Mm. Finland, Norge, Danmark. Så det finns väldigt mycket bolag som... Är det är det geografiska begränsningen skulle jag där? säga. Norden. Ja. Och det är väl lite där man känner att man kan ha lite, lite bra koll. Ja. Annars blir det lite väl långt ifrån. Ja. Ja. Otroligt intressant. Jag tänker ja. så här avslutningsvis. Mm. De tre bästa eller sämsta tipsen som du har liksom snappat upp genom åren? Det kan vara alltså tre, tre väldigt bra tips som mm -hmm. varit helt avgörande för dig. Ja. Två bra tips och ett dåligt. Eller bara så här, du har ändå erfarenhet på börsen. Mm. Vad, vad har du snappat upp där? Nej, men jag får nog ändå säga det här, liksom när jag från början insåg att det nog inte är värt att lägga tid på vart börsen är på väg eller vart konjunkturen är på väg. eller vad som hände med oljepriset, eller räntorna eller svenska kronan. Man insåg liksom att... Lägg din tid på bolagen istället. Mm. Och Det är väl mycket buffet, liksom. eh, Och lynch med, för den delen. Men liksom det är, när man läste det och insåg... att ah, för det finns så jäkla många som sitter och försöker följa konjunkturen. Och, ska man vara helt ärlig, utfallet på dem det är ju inte Nej. bra. Alltså. Nej alltså blir väldigt ofta fel. Varför skulle jag göra det bättre? Men däremot om du har koll på väldigt mycket bolag och följer dem. Hmm, där har du något ja. bra. Bolagen påverkas av allt det där vi pratar om med konjunktur och så, men de kommer ju tillbaks. Ja. Bottom up. Bottom up, Det, det är nog mitt absoluta eh, favoritråd. Ja. Eh, sen får man nog säga, investera inte pengar som du liksom inte känner att du har råd att förlora, är ju synd, för det är väldigt få som känner att man vill förlora något, Det gör ju ont. Ja. Men mentalt ska det inte vara pengar du behöver under de närmsta åren. Nej. Du blir så mycket starkare i nedgång eh, om du inte investerar sånt som, eh, som du har råd mentalt att förlora. Ja. Eh, och Det är väl också då med belåning att göra. Aldrig belåna portföljen. Eh, aldrig blir, alls? Liksom. Nej, har vi aldrig gjort. Och, eh, jag, tror man blir så väldigt mycket mer påverkad i en börsnedgång eh, om du investerar med, med pengar som du inte känner att du har råd att förlora. Eh, Och sista? Ja... Eh, Det kan vara dåliga dåligt tips som du har liksom sprungit på? Som du har dåliga såhär. tips tycker jag man ser relativt ofta, ju. Eh, på något sätt är det väl... Ja, du vet det här med analytikerna är som mest negativa när det är som, som billigast och det här. Och jag tycker ofta man får tipset... Nu tycker jag man ser... Börjar de här komma, att sälj. Eh, ja. Kraschen är på gång. Ja, vi är alltså Vad då krasch är på gång? Det, vi är ja, i en ganska stor nedgång nu. Ja. Eh, visst, det kan bli ännu billigare, men de där tipsen som ofta spelar på psykologiska rädslorna. De är ofta fel. Ja. Försök hålla dig ifrån det där. Egentligen tycker jag att alla tips är ganska dåliga. Ja. Och jag ska välja eh, för. Tänk själv. För, tänk själv. Ja. Eh, så lyssna inte på andra, eh, utan bilda en egen uppfattning och ha en strategi och filosofi som passar din egen personlighet. Eh, det tror jag är viktigt. Ja. Så det finns många dåliga tips där ute och de kan vara olika dåliga för olika människor. tror jag egentligen. Många av det där, är, och framförallt är liksom sentimentet i marknaden, är ofta väldigt reaktivt. När det är ner, då faller panik och tror att det ska fortsätta ner. Och när det är upp, då blir alla giriga och tror att det ska fortsätta upp och skrika köp. Mm. Flockmentalitet, kan ja. ja. man säga. Mm. Så äh, fatta besluten själv. Ja. Viktigt. Ja. Oerhört viktigt. Försök bilda en egen uppfattning. Och Kan du inte det, så får man ju investera då får man ju investera i fonder eller fondsbara brett. För då är du kanske inte eh, riktigt eh, lämplig för att handla med aktier om du dras med alldeles för mycket i andras... Och panik och så. Eh, då kanske det är bättre att lämna över det till någon annan och sen bara inte titta på. Eller månadsspara. Ja. Det är ett väldigt bra sätt att, att inte... Om du fortsätter med det, även nedgång. Då är det ett väldigt bra sätt att inte hålla på med de här missa timing effekterna ja. Bara Fortsätta köpa hela tiden. Hela tiden. Och kvalitet. bra bolag. Ja. Börja inte köpa sånt liksom förhoppningsbolag. Eh, utan Fortsätt köpa bolag som gör vinst. Det gör de säkert om fem år också. Ja. Otroligt uh, intressant. Uh, Ola, vi, vi har pratat massa investeringar. och så vidare, Vill man höra ännu mer av dina tankar, så finns det ju en kvalitetsaktiepodd. Mm. Ni, ni slänger upp den varannan vecka? Va? Varannan torsdag. Ja. kommer ut och Det är jag, Clas och Markus som pratar med fokus på bolag, precis som ja. jag har varit inne här då, Inte någon makro, så egentligen, men, men fokus på bolagen. Ja. Uh, och uh, Ja, det är lite förvånande att det finns ändå så mycket värdeinvesterare där ute. För Vi har fått ganska stor lyssnarskara ändå. Vi stor är säkert i kraftig minoritet. Såklart. Buffett säger att det bara blir mer och mer liksom, icke-tänkande kapital ja. där ute med, med trendföljande strategier och, och indexfonder. och sådär. Men, men det finns mycket värdeinvesterare. Det, det märker vi på frågor och, och lyssnarantalet. Då, så. Det är men... roligt. Jag tror att Sverige är ju ett, ett fantastiskt aktiesparaland och Det finns otroligt många ja. smarta, duktiga, rationella, vettiga investerare. Därute. Ja, och där ute. det har ju ni, Nordnet, gjort... Liksom hela de här ja. nischbanken om man får kalla det, som, för det och så har ju gjort väldigt mycket för, för just att det ska vara lätt ja. att handla som privatsparare och enkelt få ett, ett intresse för det. Ja. Eh, så var det inte 99. På samma eller var det väl då. Någon gång det, började, kanske. Det, var, ja. det var då det började bli populärt. Ja. Och man gjorde det lite enkelt. Mm. Kanske lite för enkelt, och då blev det den här flockmentaliteten. Ja. Ja. Så vi har sett lite liknande smakprov under ja. året. Det blev lite för mycket gamification kring det hela. Ja, precis. Så Varannan torsdag kommer härligt. Där. Härligt. Du, Ola, stort tack för att du kom hit till Sparpodden. gästade ja. mig här och pratade och det och jättekul. Det var jättekul att ha det här och till er som har lyssnat, jag är fullt övertygad om att ni har fått med er massa matnyttiga tankar. Med det säger vi lycka till med investeringarna och så vet ni att vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!